Den här målningen av John Constable, den får bli en bra startpunkt för vår lilla film om realismen med fokus Flaubert. Den är gjord 1830, som man brukar säga är någon sorts startpunkt för det realistiska författarprojektet. Och den beskriver engelsk landsbygd på väg att industrialiseras och urbaniseras. Från England har vi läst Charles Dickens och tittat på att hans karaktärer kanske inte är så verklighetstrogna, i den meningen realistiska. Men han är intresserad av verkligheten för väldigt många fattiga och framförallt barn i Londons slum. Och vi har tittat på Honoré Balzac, mannen som tog sig an det enorma projektet att bli hela det franska samhällets sekreterare och beskriva allting i Frankrike. Men vi ska i den här filmen lägga fokus på en annan person. När jag gick på universitetet, då hade jag en professor som sa att det finns bara ett enda årtal du behöver lära dig, och det är 1857. Det sa han inte, märkligt nog, därför att det är det år som Madame Bovary av Gustave Flaubert kommer ut. Flauberts debutroman som omedelbart blir en succé därför att den är en skandal. Varför den är en skandal? Ja, det kan man nog förstå när man hör den samtida, alltså nu levande författaren Julian Barnes beskrivning av den här boken. Han säger så här: "It's the greatest fucking and shopping novel ever." Fucking and shopping, ja. Den handlar om Emma Bovary, en uttråkad medelklasskvinna som ägnar sig åt ett lyxliv hon inte har råd med. Idag skulle hon sitta i Lyxfällan på tv, tror jag. Och älskare som hon inte riktigt kan hantera. Det slutar med ett utdraget döende. Hennes självmord som bevittnas av författaren och beskrivs. Ju mer hon svettas, desto mer går Flaubert i sitt esse, säger Sara Danius, som har skrivit förordet till nyutgåvan av Madame Bovary, som kom i Sverige 2012. Ny utgåva av en bok från 1857. Varför då? Ja, kanske just därför att den är på många sätt väldigt modern. Det säger i alla fall Sara Danius i det här förordet. Hon har ju också skrivit en hel bok som handlar just om realismen. Om realismens författare. Och tittat särskilt på bland annat Flaubert. Den boken heter Den blå tvålen. Bara det är ju ett roligt namn, tycker jag. Och det handlar om detaljernas betydelse. Till exempel när Flaubert beskriver saker och ting. Men också i många andra realisters sätt att beskriva verkligheten. För detaljerna är viktiga, säger Flaubert. Men det kan väl inte ha varit detaljerna som gjorde folk upprörda. Var det detaljer av the fucking? Nej. Det var det naturligtvis inte. Det här är en bok från 1800-talet. Även om den försågs med varningstext, har jag förstått, ända fram till 1928 i Sverige. Det säger väl en del. Nej då, det var inte det. Utan det var Flauberts förhållningssätt till sin huvudkaraktär. Jag menar, äktenskapsbrott har vi läst om förr. Och lyxleverna som leder till elände. Folk går ner sig och det är så. Men det Flaubert inte gör, som många andra författare gör, det är att han inte själv moraliserar över Emma. Säger att så här får man ju inte göra och se så dåligt det går. Utan han överlämnar allt det till oss som läser. Och i det stycket är ju det här en väldigt modern berättelse. En berättelse där författaren vill vara osynlig och låta läsaren göra det tolkande och förståelsejobbet. Flaubert, han var väldigt noga med detaljerna. Det är alla författare. Det är faktiskt inte så att orden bara kommer ner och sen så blir de där och så ja. Alla författare jobbar självklart med sina texter, men få har jobbat så mycket som Flaubert. Han kunde ägna, sägs det, en hel dag åt att fundera över ett kommatecken. Ska det vara här eller ska det vara där? Han var besatt av tanken om le mot juste, det rätta ordet. Och det är en av de sakerna vi ska prata om på lektionen. Både när vi läser utdraget ur Madame Bovary, men också när vi pratar om Flaubert och Flauberts idéer. Det rätta ordet. Vad betyder orden för vår förståelse? Om jag beskriver någonting, vilken skillnad blir det för den som hör eller läser beskrivningen, beroende på vilket ord jag väljer?
Ska se några exempel och fundera mycket över det här. Jag tror att Flaubert har en väldigt viktig poäng som vi ofta glömmer. Det ska vi undersöka tillsammans. Fundera gärna på det här med ordens betydelse. Flaubert betraktas alltså som en start på den moderna litteraturen. Ja, han är en person som, eller en författare som, säger också Sara Danius i det här fantastiska förordet. Jag kommer att läsa en del högt på lektionen om det. Jag kan förvarna om det redan nu. Hon talar en del om att det Flaubert gör som är nytt, det är att han inte beskriver undantagsmänniskor alls. Ja, vi har tittat på Dickens, så beskriver han ju vardag och elände och så. Men det är ändå personer liksom som är väldigt speciella och som sticker ut. Och Balzac, som vi har pratat om, där finns ju en hel del av, alltså, han vill ju vara hela samhällets sekreterare och beskriva allt som har hänt efter franska revolutionen. Snacka om uppdrag. Flaubert, han ger sig på en ganska trist medelklasskvinna i en ganska trist sammanhang och gör litteratur av det. Det är faktiskt någonting nytt. Ja, men varför tyckte den här litteraturprofessorn att jag skulle komma ihåg 1857 om det nu inte var för Flaubert? Det var för en poet vars efternamn rimmar på Flaubert, nämligen Baudelaire, Charles Baudelaire, som var en varm anhängare och beundrare av Flaubert när den här skandalromanen kom ut, och faktiskt blev Flaubert åtalad, men han friades. Baudelaire skrev till Flaubert och sa att det här var fantastiskt. Ni är en författare i min smak. Själv skrev Baudelaire poesi, och han egentligen var känd för en enda diktsamling, Ondskans blommor, Fleur du Mal. Och i den gör han en fantastisk kombination av att skriva strängt bunden vers, alltså inte någon fri vers och sådär, utan det är versmått och rytm och allting väldigt ordentligt gjort, om helt nya och ganska fasaväckande saker. Han hittar till exempel det vackra, det sköna i ett ruttnande djurkadaver på stigen. Det ska vi läsa om också på lektionen, och fundera över ordens betydelse också där, och över författarens roll. För vad är egentligen författarens roll? Det är många som börjar diskutera det här nu under realismen. Vad är det en författare är bra för? Flaubert hade tydliga synpunkter, och så småningom kommer ytterligare författare som driver detta längre. De brukar kallas för naturalister, men de är värda en egen film. På lektionen ska vi läsa både Flaubert och Baudelaire, så ta med dig levande texter, så ska vi ge oss på djupdykning i fransk litteratur.